Pig. Whip. Pig. Whip. Hej hej och välkomna tillbaks ska ni vara till det här stället. The Gear Realms. The Gear Realms. God morgon. Jag håller på. Jag är inte trött. Jag håller på att konfigurera här borta. Konfigurerar. Figgen, är du full? Nej, det är tidigt på morgonen. Figgen, är du full? Nej, det är faktiskt inte. Jag börjar undra nu faktiskt. Jag lurar lite på det. Jag bara undrar. Är du full nu? Välkomna ska ni vara till DDG Realms. Jag håller på att göra de här... Fumpfkampfen. Den är lite... Den är lite konstig. Mm. Kom ihåg att man måste skrika när man talar tyska. Fumf, kampf, fumf, kampf. Nej, det måste man inte. Nej, det måste man inte. Men det låter roligare. Så, så gör man kanske. Vad händer ifall jag... Figge, kan du komma lite? Ja, det kan jag. Det kan du, ja. Ja. Ge mig en minut. Du måste trycka på den här lilla grejen nu. Mm, berätta mer. Du måste trycka på den här lilla grejen nu. Välkommen till det tyska avsnittet. Jag ska trycka på grejer. Den går fram, den kommer ner. Den går fram, den kommer ner. Ja. Vad ska jag trycka på? På knappjävulen där borta. Ja, där borta. Okay. Spring, Figgen! Jag springer med mina långa spiror. Det gör du, ja. Ja, och så ding. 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 Röv, den vill inte gå hela vägen fram. Vi måste ha en till repeater. Har vi en repeater? Jag har en repeater. Har du det? Jag har en repeater. Ja, det är bra. Kom hit då. Repeater. Här har du repeater. Tackar, tackar. Och så går du bort och springer del. Så springer du bort. Jag får sån träningsverk. Jag hade en repeater. Okej. Okay. Tror fan att jag kommer få höra det i kommentarerna. Du hade ju en repeater hela tiden. Det är inte som när du skulle ha något och då hade du hela avsnittet. Nej, det var potaterna som låg hos Jinx det. Tryck på knappjäveln nu! Tryck på knappen! Vad fan, nådde inte den fram? Du? Ja? Tryck en gång till. Okej. Okay. Spring tillbaks. Ja, men stå still där borta. Spring inte fram och tillbaks. Tryck på knappen! Vad fan? Ska den inte... Funkar inte rätt? Nej, det gör det fan inte. Vad dum jag är. Vänta nu, hur gör vi det då? Gör vad? Då måste vi ha en inverted... Åh, fy fan. Hur gör man en inverted? Det var det här som var så jävla jobbigt, ja. Ja, det är inte så jobbigt egentligen. Vi behöver en inverted shits här nu. Inverted shits. Då behöver vi... Där kommer den. Redstone, så. Den ska upp där. Och då är den där. Nu lyser den. Den ska inte lysa. Nej. Vad händer nu? Den blev aktiverad. Men du. Men det vill bara sätta en inverter typ här. Inverter typ där? Ja. Yeah. Hur menar du? Nu ska vi se. Fan, det är så tight här du, Vipit. Nej, men jag gjorde ju... Vad fan? Jag gjorde ju precis en inverter. Hä? Inte det här en inverter? Nej, okej. Gjorde jag fel? Du! Det är jag. Spring bort och tryck på knappen. Nej, men vad fan? Ja, gör nu som Moradi säger. Moradi är en... Ja. Jag springer, men inte springa, inte trycka på en. Okej. Du måste ju resetta den även. Det här var kanske inte det smidigaste. Oj, det här var kanske inte det smidigaste sättet att resetta den på, men det är skit vi. Det är inte det som är kakan i potatisen, utan det är potatisen som är kakan i receptet. Okej, potatiskaka. Jajamän. Nu kan du inte ge fan att trycka. Jag tryckte lite för snabbt. Tryckte du? Ja. Ja, men inte, kom inte tillbaks! Stanna där borta och tryck igen. Tryck igen. Ding! Tryck. Men nu är det ingen inverter på, va? Ja, just det. Ja, det är...
Det lyser här. Ja. Det är för att invertern inte är inverted än. Nej, det är det inte. Det är helt sant det. Men nu ska vi se om jag kan komma ihåg rätt. Den ska vi ha där. Och då ska det vara så. Förbannat irriterande. Vad gör du? En redstone-fackla på stenen där. Så ja. Och sen... Ja, men den här lyser ju fortfarande här. Ja, chilla base. Den ska ju inte lysa. Så. Och sen, för att göra enkelt för oss nu, så att jag slipper springa. Ja. Så gör jag så här. Nu trycker jag på knappen! Okej. Okay, ja, det händer inte ett skit. Invertern är fel, helt enkelt. Kan du googla lite, människa? Står jag här och pillar? Jag vet ju hur det är, men jag vet inte riktigt. Jag skiter i om du vet hur det är. Googla bara så slipper vi stå här ett halvt jävla avsnitt utan att veta hur det är. Bara med ett halvt avsnitt. Det är hon, ja. Det tycker du. Så! Var det så man gjorde? Ha? Ja. Ja. Kunde du inte bara googla fram det istället? Och hopp. Så, inte tryck nu då. Ja. Ska vi se. Tryck en gång nu då. Ja, då trycker jag en gång nu då. Sen behöver du väl en inverter till. Tryck en gång då. Nej men du, det är klart att det funkar. Den får ju signal från båda hållen ju. Exakt. Så att, nu ska vi se, hur är det här? Du får sänka den här. Jag ska sänka Whippy. Ah, då måste vi sänka den jäveln. Ah! Ah, här var du förberett med tål i alla fall. Ja, det är du som har gjort det förbannade hålet. Jag gillar det. Vi måste sänka den ner så att den kommer underifrån, va? Ja. Ska vi se, där är den. Gör det då. Sänk då. Ska vi se, är det stenblocket, va? Va? Stenblocket där facklan ska vara. Ja, det är fackla på blocket. Ja, det är lugnt. Trilling. Ja, jag är lugnt. Så, är den off nu? Nej, nu är den på där uppe. Nu är den döds på. Men om du sätter... Nej, men gör en sån inverter som du precis gjorde här uppe. Med sten på. Ja, jag ska försöka hitta ut ur det här hålet. Så. Frågan är, nej, nu behöver vi inte den där, tror jag. Men nu? Ja, det är jag. Nej. Sätt tillbaks skiten. Okej. Okay. Fel håll igen. Så. Ja. Men du, kan vi inte bara göra den här istället? Men nu är den ute, eller hur? Ja. Och vi vill ha in den. Eller ja, tvärtom. Nu ska vi se. Nu ska Fabro... Oj. Nu ska Fabro Redstone-expert här fixa biffen. Ja, det... Men ni är dåliga på Redstone av det, faktiskt. Det är helt jävla korrekt det. Vad händer ifall man... Vad händer ifall du trycker på den nu? Nej, det händer ju inte ett skit. Det kommer vi överens om. Ja. Den är fortfarande powered där. Den är fortfarande powered här. Vad händer ifall man... Så, vänta, nu är den ju dragen. Nu är den indragen. Ja. Och om du sätter en redstone... Vänta, så. Så. Vänta. Hej och välkomna till Kiosket och Arslet som håller på med redstone. Blev den skickar en signal nu? Nej, det är klart som fan den inte gör. Det ska ju vara en sån där för att den ska skicka någonting. Ja, men vi vill att den... Okej, okay, exakt. Den ska stängas av. Där, ja. Du kunde, annars kunde du googla bara. Nu är den avstängd. Vänta, frågan är om vi behöver just den här invertern. Jag behöver en redstone. Som du får trycka. Men... Regen dust på dörten där. Nej, inte den. Tack. Så. Och sen, tjoff! Ja. Vänta då.
Nu är den ute. Ja, men det är för att jag var tvungen att sätta sån där jävla grej där. Ja, men om du... Vänta. Har du en redstone dust kvar? Ja, det är klart så fan att jag har. Sätt den på dörten där. Ja, men det funkar inte så, Figgen. Okej. Okay. Det funkar inte så. Jag har ju testat, det var det för absolut första jag gjorde. Okej, jag kör då. Jävla skitredstone, jag hatar... Nu är det mörkt där också. Kan vi sova fort nu innan monsterna kommer upp? Fort, Figgen! Ja, fixat. Fort! Jag har klarat det. Ja, men kom och sov! Här! Här! Kom in här, Figgen! Åh, du är sånt jävla... Jag sover! Så. Nu är det fixat i alla fall. Nu är det fixat, ja. Ja. Ska vi se hur du löste biffen. Du gjorde så, ja. Ja. Det var svårt. Vi overcomplicated det lite. Det säger du, ja. Ja, nu gör vi om det här. Nu ska jag resetta den här motherfuckern så att det ser ut på riktigt. Ja. Har du en redstone dust kvar? Ha? Redstone dust. Åh, gud! Ta halva min jävla stack! Nu orkar jag inte med det där längre. Ping. Så. Så gör vi det här på riktigt nu. Ja. Yes. Resettar vi skiten här. Nu. Så. Där man creep. Den ska vi döda. Åh, hej! Så där. Bra där, Bosse Lasse. Ge mig de här blocken nu. Ett ska vara där. Ett ska vara där och så ska ett vara i mitten. Tackar, tackar. Här var det ett hål, ja. Nice! Mm. Berätta mer om ditt hål. Så, det är alldeles för mycket hål överallt här i vägarna, alltså. Det är det. Ja. Yeah. Och blomjävlar! Varför har jag blommor här? Och seeds! Usch! Uschi, pushi. Isli pislo. Isli pislo. Så nu. Nu kan du... Nu trycker jag på riktiga knappen. Vänta! Okej. Okay. Det kommer en zombie. Jag kan inte höra noteblocksen för zombiesen som står i vägen. Jag ska bara ta den hemma där fuckern också. Så han ska stå här och hoppar i träsket. Oj, nu missar jag. Står här och hoppar i träsket. Så, nu dog han. Ja. Redo? Nu är redo! 3, 2, 1. Ska jag träffa? Nej, det gjorde du inte. Ja, det börjar blinka i alla fall. Men jag hörde inte att det kom en signal. Vad fan kom det ingen signal för? Ja, men har du block över noteblocken? Ja. Ja. Frilägg dem. Varför det? Nej, vänta då. Vänta. Jag gör om. Ja. Så vi sätter dem på sidan istället då. Ja. Yeah. Då får vi resätta den här motherfucker också. Så. Varför hörs det ingenting när det är block över? För det dämpas då liksom. Ah, vad tråkigt. Men vänta. Vadå? Så det hörs absolut ingenting om... Då kan jag inte ha... Då får jag ha noteblocksen här då. Ja. Ja, men vad fan, då ser man dem ju. Ja, men då, vi får bygga en kupa. Då ser man dem ju. Men du, vad händer ifall man har slabs på då? Jag vill bara testa. Ingenting. Ingenting? Nej. Förbannat. Okej, men då får det vara så då. Vi får bygga något över sen, det är lugnt. Inga problem. Så, gå. Oj. Så, tryck då. En gång till. Vänta. Jag måste bara höja volymen på det här. En gång till. Fan vad fascinerad man kan vara. Ja, nu funkar det i alla fall. Och de tänds... Nu är alla tända för nu har vi träffat 3 gånger. Ja. It works, see? Sen måste jag... Jag tror inte att det finns något lätt sätt att resetta den här på ett eller annat. Ja, man kan ju göra ett system där man har även en piston som går här. Ja, nu ser inte du mig. Och skjuter tillbaka dem. Ja, så går runt ett varv helt enkelt. Som sagt, det finns inget lätt sätt att resätta den här på. Gå runt ett varv, det var inte alls komplicerat all. Nej. Men du? Ja, det är jag.
Varför fick jag inte upp det sandblocket där? Testa att skjuta med riktig pilbåge nu då. Riktig pilbåge. Jag är helt hooked på det här nu alltså. Jag fick på pil! Varannan tar vi! Ja, ah, okej, här har du 8 pilar. Nu är det min tur, akta dig. Jag stod inte långt. Hupp! Nej, fan. Hej! Fan vad lågt. Det var lågt. Hupp! Det var högt. Nej! Det var inte det lättaste. Åh. Där! Jag fick träff! Ja, det gjorde du faktiskt. 1-0. Det kunde ju visserligen varit min också som var lite långsam. Nej, där fick du den igen, tror jag. Nej, den där var lite låg. Den då, den! Nej. Nej, vänta. Lite låg. Den var lite låg. En träff av 15 pilar! Det här kommer bli svårt. Mycket svårt. Ja, det här var inte det lättaste, nej. Men å andra sidan, ja, vad fan spelar det för roll? Man får ju ha 10 pilar, vad sa vi? Ja, och sen skulle man ju ha en pilhämtare som får springa tillbaka med pilarna. Ja. Det är en team effort. Det är en team effort. Jag tycker det är bra team. Jag tror att jag vet inte hur många av de andra banorna som de andra har gjort som man måste vara flera i att arbeta. Jag tror det är bara en. Vi är lite annorlunda helt enkelt. Vi är lite annorlunda. Helt enkelt. Ja, men sweet, då vet vi i alla fall att då är den här banan helt komplett nu. Ja, nu ska vi bara göra en identisk likadan. Fan! De här hålen överallt, Figgen. Ja, det gillar du. Jag är inspirerad av Modin. Börjar bli lite utkött av den där skämten alltså. Ja, det har lite, du sagt ett halvår då. Lite trött på den där tråkiga skämten. Du är trött, mössa. Trött på den där skämten är jag nu. Du är trött, mössa, Whippet. De jävla sängarna är tröttmössor. Ja. Sådär. Men du? Ja, det är jag. Jag var tvungen att göra så det här bricks här så att man skulle se att jag har byggt in skiten. Så här, det man kan göra här nu, vart är du ens gång? Jag är ett hård. Ja, du ser inte du vad jag gör. Nej. Det är tacken. Kränkt. Det är tacken. Känner jag mig lite kränkt här faktiskt. Whippet, Sveriges mest lättkränkta hobbit. Sveriges enda hobbit skulle jag nog våga och våga säga faktiskt. Påstå. Men du? Ja, du är utrotningshotad. Det gör jag. Ja, det är du faktiskt. Då gör vi naturligtvis den här ranchen, den här skjutbanan på höger sidan den här. Ja. Och sen gör vi redstone-kopplingen åt högra hållet så blir de identiska. Ja. För just nu så är det, nu står det sand upp på ena sidan här. Man skulle kunna bygga in sanden i sten också. Göra typ en... Eller glas. Ja, eller sten. Ja, eller glas. Nej, men så att man inte ser sanden. Aha, okej. Okay. Så att man gör typ en liten... Det här kan bli lite jobbigt faktiskt. Okay. Jag tänkte att så att man kunde göra en... Någon slags portal över... Till andra sidan här. Andra sidan, är ni klara? Nej, det är de inte. Vi skiter i det. Vi bygger identiskt på andra sidan helt enkelt. Ja. Yeah. Så gör det ingenting att det står upp lite sand här i... Vi kan väl styla till det sen. Det är väl inte prio liksom. Jag tänkte att man hade en båge som gick över till den här. Med sanden innebyggt i. Då ser man inte att det är sand, men det skitsak samma. Det spelar ingen roll. Om sanden står här och så är det samma identiskt på andra sidan så gör ju det ingenting. Exakt. Det blir ganska fint faktiskt. Vet du vad jag tänkte nu? Man skulle kunna ha gjort. Att man har en sån här kart med kista i som man får skicka tillbaka till den andra och lägga pilarna i. Istället för att springa, menar du? Ja. Ah,
en bana blir så komplicerad. men då skulle man kunna ha det på den här sidan i sådana fall. Exakt. Det är bara en rail som behövs. Den behöver inte gå runt liksom, utan den ska ju gå fram och tillbaka. Ja, med bara redstone rails så att det går snabbt som fan liksom. Ja. Och sen så får den som skjuter liksom, nu behöver jag pilar och så får man skicka tillbaka. Så att han har tagit sina pilar så får han trycka på knappen så att det går tillbaka igen. Exakt. Ja, då är det ju inte så mycket jobb för den som står där framme då. Nej, det är sant. Tanken var ju att han skulle springa fram och tillbaka och tappa mat och sånt också. Ja, det är sant. Men visst, skicka pilarna fram och tillbaka med en rail är ju lite... Snyggare. Lite bättre, lite penare. Ja. Det kan vi ju skriva i kommentarerna vad ni tycker. Kan du säga fin glass på norska? Pen. Glass. Visst är den rolig. Rolig! Och folk bara, men vad menar ni? Ja, glass heter is på norska. Just det. Det och glass är glas. Så säger man i Norge så här, jag vill ha lite glass. Då bara, aha, vad ska du med glaset till? Så nu, lägg där och sov istället åt okay. käft. Okay. Pen is. Pen is. Åh, fy fan vad kallt kaffe. Berätta mer. Jag dricker det för att jag vill ha kaffe. Är vi klara med den här banan nu eller? Kan vi officiellt säga att den här banan är klar? Ja. Ska vi skita i rails då eller? Vi skiter Nej, i rails. Skriv i kommentarerna, vad tycker ni? Ja, det låter bra. Ska vi ha en railbana som går här? Om inte annat så blir den ju jävligt... Det blir snyggt liksom. Ja, exakt. Nu kanske detta är lite för långt. Om man vill att det ska gå snabbt. Det skiter Det blir ett stressmoment om inte annat. För jag tror att springa den här vägen, då kommer du... Ta slut på mat. Ja. Och sen får man gå. Åh fy fan vad roligt. Nu ser vi att den här är officiellt klar. Nu ska vi bygga det andra, men det gör vi inte nu. Utan nu fortsätter vi. Hur har det gått med din grej? Ja, det går framåt. Vi kan ju titta på den innan vi säger hejdå. Det kan vi göra. Jag har egentligen bara gjort grunden. Vi har byggt pilbana i tre avsnitt. Ja, men den är en bra pilbana. Vad fan har hänt här? Jag vet inte. Det vet inte dig. Som man kissat i vattnet. Så. Det har de, ja. Du har byggt grunden, har du gjort. Ja, det har jag gjort. Så, nu har jag byggt den klart också. Så att nu är det ju redstone kopplingar och piston som, och vatten som ska på där. Ja. Ja. Har du några pistons på dig? Piston, pist off. Det man kan göra... Det är så att vattnet är i den här nivån. Ja, ja det är tanken. Ja, så att när man... Kan du tänka dig att det står pistons... Som går upp här. Med ett block. Så när du klickar på den så går pistonen... Så går pistonen ner här. Ja. Och drar ut vattnet ifrån sidan här. Rör ut vattnet från sidan. Jag förstår att du inte förstår det för jag fattar knappt det själv. Men jag gör så här då. Nej, så gör jag inte. Sen måste du vara en stickerpiston också. Kommer på. Tror jag det måste vara. Så. Kan du powera den där pistonen där nere? Det gillar jag. Det tycker jag faktiskt. Power! Så. Ta bort power. Power off. Och så... Ja, ah, fan. Nu är det ingen stick i pisten som sagt. Har du någon slime på dig? Nej. Då måste jag bara sticka och kolla så att om det finns någon slime i den här lådan här borta. In purposes. Det var ju den här lådan som UFO hade glömt alla sina saker i, va? Den får man inte pilla i. Och det gör jag inte heller, för det fanns ingen slime där i. Vet du om vi har slime på borta hos oss? Vad heter det? Nej. Det vet jag inte. Det tror jag inte. Det tror jag inte. Nej fan, då kan jag inte visa. Ja. Om du kommer upp, om du povrar den där skiten så får du se vad jag menar.
Kom upp. Jag hittar inte hålet. Där. Så här nu. Ja. Den här ska egentligen sitta på en stickepista nu. Ja. Och när du povrar den. Ja. Så kommer den gå ner i Du tänker så. Så kommer den gå ner i backen. Ja. Med stenblocket. Så då ser man inte att det är en piston, utan då är det bara ett stenblock där. Mm. Och då rinner ut vatten från sidorna här. Ja. Men jag tänkte att hela vägen liksom. Precis, hela vägen bort. Frågan är ju bara, då har vi lite att bita i. Ja, frågan är ju bara, nu ska vi se så att det faktiskt går att göra så att det rinner ner. Nej. Där höll jag ju på greja fingern. Inte så. Nu ska vi bara se. Så där. Frågan är om det rinner hela vägen bort då. Vi får testa. Är det där två block bara? Det är två block, ja. Det kanske inte behövs så mycket, helt enkelt. Nej, frågan är väl snarare om det kommer rinna åt alla rättningar. Alltså, det man skulle vilja är att det blir en En fast punkt. Ja, eller så att det blir en mittenpunkt som man kan åka över. För det här tror jag är väldigt körigt att åka i, alltså. Hade jag kvar båten, ja, det hade jag faktiskt. Så, nu säger vi att nu har Whippet dragit. Kan du sätta en så det där? Jag ska sätta överallt på. Och så kommer jag! Jag sa. Det sa du, ja. Fast här är det faktiskt lugnt i mitten, är det inte ett skit? Ja, men du kommer inte riktigt upp. Men om man gör så här då? Nu då? Så där du. Men du, kom, var det för att du tog fart du kom upp nu, eller? Ja, jag tror det. Men testa, om jag tar bort dem här igen då. Se om det går att ta fart igen. Okay. Du måste ha mer fart, tror jag. Åk från andra hållet istället. Kom igen, båten! Så. Hoppa upp här. Hoppa upp! Så, det ska vi se. Då ska vi se, hopp! Här blir bra nog. Det är lite acceleration time, så att säga. Och då kör vi! Och hopp! Fan, lyckades du med det där? Jag tror det behöver vara de där två. Allvarligt talat? Ja, jag tror det. Vi behöver en ny båt, Whippet. Ja, men... Jaha, då behöver det vara två kanter då. Det där var lite luddigt. Har du nu får du en båt till. Hopp. Så. Testa om det är faktiskt så. Det eller om det, om det bara var en fluk liksom. Du kanske bara träffade kanten. Hopp. Hoppar du eller någonting när du försöker komma upp där? Nej, jag bara kör rakt fram. Jag vet inte hur jag lyckades en gång. Ska jag Whippet testa? Kom igen nu, farbror Whippet! Okej. Yikes! Jag tar lite mer fart här då. Take a fart. En inhale. Okay. Och upp, nej. Nej, men du! Men om vi tar bort dem där. Jajamän, ta bort den där yttersta blocken där. Och de här jävlarna, för jag tror inte att de behövs där eller tagit. Och ta bort hela yttersta raden. Den behöver inte vara där. Eller? Nej. Nej! Okej. Ja, okej. Vad? Nej, ingenting jag tänkte. Jag bara tänkte. Åh, nej. Vad gör du nu? Hopp. Okej, nu tar jag kom jag. Ja. Kör på. Åh, hej. Nej. Fan!
Hur kom du upp första gången, Figgen? Nej, det vet man inte. Sköja med min döja, eller? Gör det här ens någon skillnad? Nej, det gör det inte. Nej, jo, det gör det. Det gör lite skillnad, gör det. Hur fan kom du upp här? Nej, jag fattar inte. Nej, inte jag heller. Ja, vi får arbeta på det där helt enkelt. Oh, då har vi något att tugga på. Men du? Ja? Nej, men man, egentligen om man kör bara samma level här så löser det sig. Om man vill vara lat. Men nu var det samma level? Att vi tar bort hela... att vattenleveln är samma. Alltså, det vill säga att man sänker vattnet ett block också. Ja, men då blir det ju inte... Då blir det ju ingen... Sluss. Nej. Det var ju en sluss vi ville ha. Ja. Det är ju ascoolt här. Vi får tänka lite på det här, Whippet. Ja. Det får vi göra. Lämna förslag också hur vi kan lösa det här. Absolut. Glöm inte att trycka tummen upp på avsnittet. Glöm inte att prenumerera ifall ni inte redan gör det. Och skriv gärna i kommentarerna vad ni... Om det finns någon lösning på det här problemet. Mm. Så ses vi nästa avsnitt. Det gör vi. Hej då! Hej! Pig. Whip. Big whip.